Välkommen till detta webbinarium under som kallas för Forskarfredag. Om det är någon som har noterat att det är måndag så har Forskarfredag vidareutvecklats till Vetenskapsveckan på Mittuniversitetet som är hela veckan lång. Jag heter Jan Lundgren och jag är docent i elektronik på Mittuniversitetet. Så att i den här presentationen så tänkte jag att vi skulle titta lite grann på hur vi kan förbättra både vår miljö och vår hälsa med hjälp av teknik. Jag la till hälsa där också, så jag har lite bredare scope att titta på. Vår hälsa och vår egen kropp är ju trots allt vår närmaste miljö. Ni får väldigt gärna ställa frågor. Det gör ni genom funktionen Q&A som ni kan hitta antagligen längst ner. Om ni går ner med musen så står det Q&A och där kan ni skriva in frågor och jag kommer att besvara frågorna i slutet av seminariet då, efter jag gjort den här dragningen så att säga. Vi kommer också att spela in det här webbinariet som man kan se i efterhand. Och i slutet får ni också väldigt gärna stanna kvar och besvara en enkät som kommer upp. Yes, då kör vi igång tycker jag. Så som sagt, jag jobbar som docent på Mittuniversitetet. Så jag har en liten forskargrupp. Det ser ut så här. Det är människor från hela världen som har kommit till Mittuniversitetet för att forska och för att driva forskningen framåt. Så den forskargruppen som jag leder heter AI Supported Sensor Systems, AI-stödda sensorsystem. Så som ni förstår då så är AI med i spelet på något sätt och vi tittar på mätningar av olika saker med sensorsystem. En del av oss är lite mera seniora än andra. Vi har ett antal doktorander längst upp här och så längst ner så har vi jag och så då Tina Liguori som är deltidsanställd och är professor nere i södra Italien i en stad som heter Salerno. Det är väldigt trevligt. Så det, när det inte är pandemi så får man åka och hälsa på ibland där också. Så den här gruppen är lite uppdelad på forskning på ljud och på bild. Så jag brukar dra en parallell att om man sitter och tittar på en film och ska skapa en uppfattning om den här filmen då, så blir det ganska svårt om man slår av ljudet. Man ser ju vad som händer men det liksom, ljudet har så mycket mer information också till videon än vad bara bilden har. Likadant om man skulle se på en film utan videon och bara ljudet så att säga, så är det mycket man skulle kunna känna igen i ljudet men det är svårt att få någon riktig kontext. Så att just nu så jobbar vi lite grann separerat, så här, vi håller på med ljudforskning och bildmätningsforskning och jag tänkte att vi liksom sen ska synka ihop det här då till mera audiovisuella sensorsystem. Yes. När man gör mätningar så kan man ta hjälp av AI. Och antagligen så har väl de flesta av er hört talas om AI på ett eller annat sätt. AI som begrepp är ju ingenting nytt utan det har man ju forskat på sedan minstonde sedan 60-talet i liksom i lite större skala men även innan så fanns ju begreppet dök ju upp långt tidigare och har figurerat mycket i science fiction och så vidare. Men det vi menar kanske framförallt när vi pratar om AI det är ju ett stöd för att fatta beslut. Så som ett exempel då så kan man ju ta hudklassificering till exempel. Om man har en hudförändring, en prick på huden så går man in och så vill man se om den här är godartad eller elakartad.
Så i det här fallet benignt är godartat och malignt är elakartat. Det kan vara bra att veta om man får tillbaka en rapport från kliniken. Så här då, som man jobbar idag, så har man börjat med vad man kallar för teledermatoskopi. Och dermatoskopi är ju liksom den här avbildningen av hudförändringarna. Och så gör man det här liksom mera på distans då, så lägger man till tele innan. Och då laddar man upp de här bilderna så att en tränad sköterska till exempel kan ta de här bilderna då. Och så lägger man upp bilderna och så går en dermatolog in i den här databasen och tittar på bilden och sedan försöker klassificera om det är godartat eller elakartat och så vidare. Och det är som beslutsstöd för att sedan göra en biopsi som är egentligen ett cellprov. Då. Det vill man inte göra om man inte är ganska säker på att det är elakartat. För det är lite invasivt så. Så gör man idag. Man har börjat titta mycket på AI då för att hjälpa till med den här klassificeringen. Om den är godartad eller elakartad. Och vad är då egentligen AI? Det är ju massor med termer runt AI som flyger omkring. Och den här science fiction-bilden av AI, artificiell intelligens som blir liksom levande och börjar ta över världen och så här. Det är ju liksom en mera generell AI som man kallar det. Normalt sett när vi pratar AI så är det en mera specificerad typ av AI som löser ett visst problem. Så jag skriver de här termerna på engelska för det är oftast så man möter dem. Men neurala nätverk. Ett neuralt nätverk är ju egentligen en, kan man säga. Man kan beskriva det som en modell av en liten, liten hjärna. Väldigt liten, men den har ett väldigt specifikt syfte då, i regel. Det kan vara större också, men då det blir så beräkningstungt när man ska försöka emulera en mänsklig hjärna. Så, att det, så långt har man inte riktigt kommit än. Och de här nätverken använder man för att utföra maskininlärning och djupinlärning. Så machine learning, maskininlärning, det är någonting som har cirkulerat ganska länge. Det kanske många av er redan har hört talas om. Deep learning är så att säga lite större nätverk eller djupare nätverk som man säger. Då. Den har fler steg i den här klassificeringen i nätverket. Man kan säga att den stora skillnaden, om man vill veta någonting om maskininlärning, så den stora skillnaden mellan maskininlärning och djupinlärning kan man säga är att i maskininlärning, där har man definierat i förväg vad det är som man letar efter, eller rättare sagt vad det är som är viktigt för klassificeringen. Så om man tittar på en bild och liksom, så kanske man kanske har fått för sig att antal cirklar i den här bilden är viktigt. Ja, då extraherar man först antalet cirklar och så skickar man in det datat som ingång till det här nätverket. Medan man i djupinlärning, där låter man AI själv ta fram den här typen av funktioner då, eller features. Vad är det som är viktigt för klassificeringen? Vilket gör att det blir mer beräkningstungt också i träningsprocessen. För att man måste göra den här extraktionen av de här funktionerna först. Och det är därför man börjar prata om att man behöver ganska rejäla datorer. Och man har börjat göra det här på GPU:er då, alltså som egentligen grafikkort. Så att det är liksom en ganska våldsam speldator egentligen kan vara bra att ha när man gör den här typen av träning. Kanske ännu större saker än så. Vi tittar också på soft sensors som term. Så att ett AI-system med maskininlärning är ofta en typ av soft sensor. Och vad är det då? Mjuk sensor. Det är egentligen ett hål så att säga. Där vi skulle vilja att det satt en sensor. Det här som vi vill veta. Vi skulle vilja mäta det direkt. Men vi kan inte göra det av någon anledning. Då. Utan vi får förlita oss på
andra mätningar och andra parametrar som är relaterade till det här som vi vill veta. Så till exempel då, om man vill veta, man vill göra en uppskattning om hur mycket dagsljus det är under en dag. Och vilken dag som helst under året. Och så har man samlat in en massa data, men man, av någon anledning så är det för svårt att mäta ljusmängden. Då. Så att man har istället då lägger man in data till exempel som vilket datum det är, vilken dag på året är det. Det är ju väldigt stor skillnad på ljus mitt i december och på midsommarafton till exempel. Man kanske har något enkelt sätt att extrahera nederbördsdata på. Det kommer att ha betydelse. Temperatur kanske. Lite såna här saker. Bara vilken månad det skulle kunna ha stor betydelse. Men om man dessutom vet vilken dag man pratar om då. Så gör man mätningar på alla de här olika sakerna som man sen vill plocka ihop. Och så gör man ett så att säga datasätt av det här då. Så att för en dag då var det den här temperaturen, den här nederbörden. Jag börjar härifrån. Den här temperaturen, den här nederbörden. Till exempel det här datumet och så vidare och så vidare. Då. Och så har man massa dagar och så här som man gör mätningar på. Sen tränar man AI:n på det här. Så att AI:n sen kan ta in då som ingång, ja, den här dagen då. 30 mars eller något sånt där då. Vad kommer det att vara för ljus, ja, för dagsljus totalt sett under det dygnet. Så kan AI infatta eller liksom göra en uppskattning av det här med en viss felprocent. Och de här nätverken är uppbyggda av vad man kallar för neuroner som är funkar väl på liknande sätt som våra neuroner i hjärnan gör. Då. Det här kan vara olika typer då av neuroner. Och perceptroner pratar man om också. Jag ska inte göra någon djupdykning på det här. Men vad man gör är att man skickar in indatat på ena sidan. Och så sen försöker man att spåra en trend då, så att säga, i datat på ett eller annat sätt. Så att man skickar vidare det här datat och gör om det från steg till steg och så hoppar det ut någonting på slutet. Och så visar det sig att ja, men det mönstret vi fick ut nu, det stämde inte riktigt. Packar vi tillbaka och ändrar värden och så tränar vi om. Och så går man fram och tillbaka så här i träningsprocessen tills man får ett bra resultat. Så vad kan man använda det här till då? Till exempel i dermatoskopin. Så kan man använda det som stöd för dermatologer. Så i det här fallet då, så har man gjort en studie på erfarna dermatologer som har jobbat kanske 20 år och klassificerat hudbilder. Och man har väldigt hög noggrannhet då i sin klassificering. Man har kommit upp till 94% i det här fallet. Medan man då hos en nybakad dermatolog då, som precis har liksom gått ut kanske har en betydligt lägre noggrannhetsprocent. Då. I det här fallet ligger man neråt 80%. Och kombinerar man det här med träningsverktyg som är uppbyggt av AI så kan man då tillsammans träna upp ganska snabbt den här oerfarna dermatologen då, så, och komma fram till en noggrannhet som är nästan lika hög som hos en erfaren dermatolog. Så det här är ju ett sätt att använda AI på och i vårt fall då när vi tittar på hudförändringar och dermatoskopi så är det här ett bra sätt att komma framåt på för att om man liksom försöker att ersätta en dermatolog med en AI-robot då stöter man på patrull rent kommunikationsmässigt för att det är inte dermatologen speciellt intresserad av och patienterna kanske inte litar fullt ut på en AI heller. Så att om man liksom tar steget via AI som stöd istället så kan man trycka fram den här fronten. Tekniken har dessutom blivit mycket mer tillgänglig så att dermatoskop har blivit mindre. De har blivit billigare och de har till och med blivit så fiffiga så att man liksom kan använda en smartphone.
för att ta bilderna med. Sen kan man då komma fram till resultatet i klassificeringen. Så man samlar in en massa bilder. Sen måste man naturligtvis ha den här sanningen. Någon måste ha klassificerat det här. Så man har dermatologer som har liksom gjort de här besluten. Är det benignt eller malignt? Och så kan man träna då AI på att göra det här precis som dermatologerna gör. Så i det här fallet har man till och med hittat två förändringar i samma bild, vilket är väldigt ovanligt att man gör. Man försöker att ta en bild per förändring, men det är intressant att se att det går. Och det här har ju sina utmaningar. Ni ser att man har liksom, det är inte bara hud, utan det är ju hår och det är andra saker som är liksom störningar i bilden. Det här kan man använda AI till. Jag tänkte vi skulle titta lite grann också på mätning av ljud. Nu var vi inne på bild, så att vi tittar lite på ljud också. Här är ett försök man har gjort faktiskt nere i Salerno då, där man har tittat på arbetsmiljöer och vilken effekt buller har och hur man kan mäta buller mer kontinuerligt. Annars, när man mäter buller så gör man i regel så att man hyr in någon med en handhållen enhet som kommer ut och så gör man lite mätningar under en dag då, så det får det vara liksom svaret för resten av året eller för evigt eller 5 år eller vad det nu kan vara då. Så här har man tittat på hur man kan designa ett system som automatiskt mäter buller då. Och man har gjort tester på bussar. Busschaufförer är ju exponerade för en hel del buller till exempel då. Man har även tittat på hur mycket eller hur länge måste man ligga och mäta då för att få ett bra svar. Och det här är viktigt för att både i ljud och bild så blir det väldigt, väldigt mycket data. Så att om man ligger och spelar in saker och ting, om det är video eller ljud 24 timmar om dygnet under ett år, så blir det kolossalt mycket data. Så här har man gjort lite grann försök på datareduktion också då. Hur kan man göra för att spela in liksom lite mer effektivt? Som ett sidoprojekt här också så håller vi just nu på att titta på förbrukning. Diesel eller bensin eller vad det kan vara då, på bussar till exempel. Framförallt på lite längre turer då. Och vad det är som påverkar förbrukningen. Hur skulle man kunna effektivisera och få ner förbrukningen? Vilken typ av parametrar är det som har effekt här? Hur gammal är bussen? Hur länge sedan var man servade den? Till och med vem som kör kan ha stor betydelse. Vadå? Är det mycket uppförsbackar eller sådana här saker då? Så att det är väldigt mycket som spelar in, så att man börjar lära sig mer och mer med hjälp av AI som en klassificeringsmetod då. Så att man kan träna AI på vilka parametrar det är som är viktiga, så kan man göra en uppskattning om hur mycket kommer den här bussen att dra under den här turen som kommer imorgon då till exempel. Då kan man dessutom då, om man hittar något väldigt effektivt system, göra ett schema för det här liksom. Okej, den här bussen på den turen med den chauffören, och, ja ni förstår, kan man ju pussla ihop då lite grann om man vill. Ja, titta på lite annan AI för ljudmätning, så har vi också dessutom tittat på hur man kan klassificera om det händer saker i en industriell miljö till exempel. I det här fallet så tittar vi på om ett system kan lyssna efter när en borr går av. Och det kan den ju naturligtvis. Sen är det väldigt mycket situationsberoende. I det här fallet så har man 120 borrar som sitter bredvid varandra. Man har vatten som spolar hela tiden. Det är mycket brus i den här miljön och den är lite besvärlig på vissa sätt kan man säga. Men här kan man också klassificera då om en borr har gått av, och så kan man stänga av maskinen och då sparar man en massa manuellt arbete då, som man annars måste göra
om den här maskinen fortsätter att tugga med en trasig borr då. Sen har vi ju i ljudforskningen har vi forskning på positionering av ljud och positionering generellt sett av objekt eller av ljudkällor. Så vissa av våra partners är intresserade av att veta dels var ljudkällorna finns, dels från ett bullerperspektiv men kanske dessutom från ett säkerhetsperspektiv. Vad är det som låter? Hur mycket låter det? Så i det här fallet då ser ni att jag stirrar väldigt energiskt rakt in i en låda här med en inspelningsutrustning. I det här fallet så har vi varit ute på SCA Östrand där man är lite nyfiken på då, vad är det som låter från fabriken? Hur mycket är det som låter från fabriken och hur mycket är det som låter då från samhällets eller samhällsstrukturen som ligger alldeles bredvid då? Man har ju järnväg och vägar och andra saker som ligger alldeles bredvid. Så att man då kan ta ansvar för hur mycket ljud man släpper ut från fabriken. För vissa ljud har man ingen kontroll över för det ligger utanför fabriken. Det här är väldigt svårt att veta då för samhället som ligger längre bort. De hör ju bara en ljudmatta som kommer liksom från fabriksområdet. Vissa saker är inte relaterade till dem. Så här sätter vi upp lite grann försök. Ni ser i den högra bilden här en ganska enkel uppsättning egentligen. Det är två riktmikrofoner då som sitter så här. Och så gör man lite databehandling på det här och ser då vad är det som låter, varifrån kommer ljuden, bullrar det från fabriksområdet eller utifrån och så vidare. Så att man skapar en bättre bild för SCA då, hur deras ljudande miljöer ser ut. Positionering av ljudkällor är en sak. Jag har dessutom forskare som tittar på positionering av tysta objekt med hjälp av ljud. I det här fallet, det här är lite extremt nästan. I det här fallet har man då tittat på det ambienta ljudet i ett rum. Så om man är alldeles tyst så hör man att det inte är alldeles tyst i ett rum. Det är aldrig helt tyst. Så då det dök upp en idé, då, kan man använda det här bruset i rummet för att sedan positionera ett objekt? Så i det här fallet då så har man satt in en person på olika ställen i det här rummet. Och så har man då mätt hur låter rummet när den här personen står på olika ställen. Och då kan man då skapa ett, så att säga, ett fingeravtryck för alla de här olika positionerna som ni ser till vänster här då, i frekvensspektrumet. Så att frekvensspektrumet ändras beroende på var den här personen står någonstans. Och sen när det kommer in då en ny mätning, när det går in en person i rummet som man inte vet var den står, så kan man jämföra då det fingeravtrycket mot ens referens. Och så kan man då tala om, okej, var i rummet står den här personen. Till och med så att man kan avgöra om den här personen står mellan de här referenspunkterna. Vilket är lite coolt kan jag tycka. I det här fallet har man använt en mikrofon också dessutom. Så att man har ingen riktningsinformation egentligen. Utan det här är en ren fingeravtrycksklassificering kan man säga. Vi tittar på hjärtat också. Inte så mycket titta på hjärtat men lyssna på hjärtat i alla fall. Och det kommer mer och mer digitala stetoskop när man gör så kallade auskultationer, att man lyssnar på olika saker. Det är inte bara hjärta men lungor och ja, olika blodkärl och sådana saker. Och här kan man ju då, när man börjar få in det här som en digital signal istället för ett analogt stetoskop, börja göra lite roliga saker. Så till exempel så kan man då göra en AI-klassificering om hjärtljuden låter normalt eller inte. Och det gör man genom att man, ja, dels kan man ju
klassificera ljudet då, som informationskälla. Men eftersom AI oftast är anpassad efter bilder, åtminstone en del väldigt bra AI-algoritmer är anpassade efter bilder, så kan man göra om ljudet till en bild. Så i det här fallet då, nere till vänster här, så ser vi den här heatmappen som vi har. Det kan man använda som en bild då. Då har man liksom ljudet över tid. Och så har man då frekvensinnehållet på den andra axeln. Och färgen sen är intensiteten, hur mycket det låter då på olika frekvenser på olika tider. Och den här bilden då kan man sen använda i en sån här djupinlärningssituation. Man matar in bilderna till Deep Learning AI. Och den kan då sen fatta ett beslut med en viss noggrannhet om det här låter normalt eller inte då. Och det här med noggrannhet är ju som det är. I det här fallet så når man ju upp till, ja, vi har nått upp till åtminstone 90% noggrannhet i alla fall om det låter normalt eller inte. Man skulle kunna nå upp kanske mot 94-95% om man använder andra kringliggande såna här parametrar. Jag vet, när vi pratade om soft sensors. Så blodtryck till exempel skulle man kunna ha som en sån här parameter och andra saker. Ålder har betydelse och så vidare. Så att i det här fallet blir det också väldigt, väldigt viktigt att man är medveten om de här olika klassificerings, jag ska kalla det för, ja eller nej så att säga, som AI säger då, är det bra eller dåligt? Så i det här fallet då, ett falskt negativt som vi brukar säga är väldigt farligt här. För då har AI sagt att det är ingen fara, men den har haft fel. Så att det finns någonting i det här hjärtljudet som inte låter normalt, men AI har med några få procent av gångerna då, sagt att det är okej. Det blir väldigt farligt. Falskt positivt är mindre farligt, för då har man skickat någon på ultraljud som egentligen är okej då. Så att det här är någonting som vi jobbar med, försöka trycka ner den här falska negativa så långt det bara går då. Så tittar vi också på hur man kan då använda riktning hos ljud. Kom ihåg, vi pratade om positionering av ljudkällor. Så att med någonting som man kallar för beamforming då, så kan man dessutom i efterhand, efter man har spelat in ljudet, om man har några olika mikrofoner då, som man lägger mot bröstkorgen till exempel, så kan man då med lite signalbehandling rikta in sig på en viss punkt kan man säga. En riktmikrofon. Och då kan man lyssna på en specifik hjärtklaff till exempel. Och så kan man då tvätta bort ljudet från lungorna som är ganska mycket brus då. Eller från blodkärl och så vidare. Då öppnas det nya möjligheter. Ju bättre och renare ljudet är som kommer in, desto lättare blir det att klassificera dessutom. Och det har att göra med att i en djupinlärningssituation så är det ju AI själv som fattar beslut om vad som är viktigt. Så att ju mindre data som inte är relevant som finns med då, desto bättre är det. För det här icke-relevanta datat kan vara någonting som AI då hittar någon typ av mönster i, om man inte har så där jättemånga mätningar utan kanske ganska få mätningar. Så att den liksom tittar på fel parameter kan man säga. Så tittar vi just nu också på industriella tillämpningar på den här teknologin, där man till exempel då i ett hamnområde då, skulle kunna se vad det är som låter när man lossar last och lastar på båtar då, som kommer in i ett hamnområde till exempel. Just i Sundsvall så blir det här intressant och viktigt för att man har då dessutom Alnön som är mitt emot det här hamnområdet där man lossar last och lastar på och sådana saker. Så man har liksom bebyggelse och områden som är känsliga för ljud helt enkelt.
Och då vill man veta då, vad det är specifikt som låter och var låter det, så att man liksom kan avhjälpa det här på ett bättre sätt. Annars så har man väldigt dålig koll på hur man ska kunna stävja det här. Man vill ju liksom inte bara bygga in hela hamnen i en bubbla heller. Det går ju liksom inte. Utan man vill göra riktade insatser. Så det här kommer vi att försöka hjälpa till med då i ett projekt som heter Miljön i kontrollloopen, som är ett EU-regionalfondsprojekt. De medicinska tillämpningarna som vi såg tidigare är en del av projektet Digga hälsocentral, där man digitaliserar hälso- och sjukvården i regionen. Också det är ett regionalfondsprojekt. Ja, det här är jag. Det här är mina kontaktuppgifter. Om det är så att ni inte har liksom kommit på någon fråga just idag, utan ni vill kanske prata en kvart någon gång om något specifikt problem eller några intressanta saker som har att göra med det här ämnet, så får ni hemskt gärna höra av er. Men för nu då, så lämnar jag över till vår moderator